Får jag snacka med er lite? Ja, två sekunder. Ja. Hörrni, alltså du är ju snart 18. Ja. Och du är 29. Då undrar jag så här. Vad kommer du göra när du är 29, tror du? Ja, jag vet inte. Jag ska lära mig breakdansa först. Okej, och vad gjorde du när du var 18? Eller en vecka innan 18? Då hade jag precis kommit in, tror jag, på min musikalutbildning. Så jag skulle flytta till Göteborg och börja utbilda mig. Jag är jätteglad att du gjorde det. Ja, jätteglad. Kunde du breakdansa då? Ja, det var det som var... Ja, det gjorde jag innan. Det var du det som gjorde var... det? Hörru, vi är i Göteborg och du har liksom gått vidare till Globen och allting. Kan inte du dra ditt bästa så här Göteborgsvits? Men det är ju så tråkigt, va? Alltså, nej, men det är därför det är roligt, för att de är så dåliga. Okej, alltså jag kan köra den jag brukar köra. Ja. Det var en gång en ko på ängen. Kon var poängen. Wow! Okej, okay, du kan... Hur många göteborgare bor i Tyskland? Görmenni. Grymt! Okej, okay, ja, väldigt bra. Hur ska ni fira nu? Vad händer liksom? Kommer ni ändra era nummer eller? Nej, det har jag inte tänkt på. Det tror jag inte. Det blir samma? Ja, det tror jag. Du? Det kommer säkert bli lite nytt. Kanske fler trummisar, vem vet. 4, 8, 10, 12. Nej, men... Har du familjen här förresten? Här har jag lite familj och där har lite familj. Åh, så lite familj här. Ja, och de är glada? Ja, de ser ganska glada ut ändå. Ja. Ja. Fan vad härligt. Men hörni, fira natten lång. Ja. Grattis. Tack.